city girl. Anställda på IKEA har gått ut i protest mot borttagna rökpauser på schemat. Vår nyhetsreporter Anneli är på plats. Över till henne. Stämningen har sedan klockan 12 idag, då beslutet om en strejk togs, varit mycket upprörd. Jag står här med en lageransvarig på IKEA, Maggan. Maggan, hur känner du för det här beslutet med schemat? Det är riktigt dåligt alltså. Jag och mina arbetskamrater måste få röka. Vad ska vi göra annars? Vi kan inte koncentrera oss om vi inte får röka. Det är dåligt. Det är otroligt. Det är dåligt. Mm. Vad tror ni följderna av den här strejken kommer bli? Vad hoppas ni på? Vi vill ha tillbaka våra rökpauser. Vi vill ha många, ofta långa. Hur sprang ska jag detta? Det går inte. Så vad vill ni ha ut av strejken? Vad vill ni ska komma? Vi vill sätta gubbjävlarna på plats. Alltså, vi ska tillbaka på våra rökpauser. Så är det. Okej, bra. Tror du att ni kommer lyckas med det här? Ja, det är helt övertygad om att. Ja. Okej, vad bra. Tack så mycket, Magan. Över till studion. Eftermiddag tas beslutet om huruvida AIK ska straffas för de aggressiva AIK-supporterna som kastade sten på IFK Göteborgs buss tidigare i år. Fan Göteborgbussen! Vad fan gör de här? Stena, vad fan! De kan inte bara komma här! Fotbollshuliganer har alltid varit kända för att vara våldsamma. Och i Sverige är AIKs huliganer särskilt kända för det. I mars tidigare år togs det till en ny nivå. När detta klipp togs av ett par arga AIK-supportrar som kastade sten mot IFK Göteborgs turnébuss innan en hemmamatch på Råsunda. Jag står här med de två aggressiva AIK-supportrarna som tidigare i år kastade sten mot IFK Göteborgs turnébuss. I eftermiddag fälls domen. Hur känner ni för det? Alltså det känns ju hemskt. Jag förstår inte hur de tänker. Vad ska våra barn växa upp i för en slags värld? Det är chockerande och det är bedrövligt. Jag förstår det. Har du något att tillägga? Jag tycker det är skitdåligt. Jag tycker det är jättedåligt. Varför ska det fällas ändå? Varför går det till rättegång? Det är inte vårt fel. Nej, jag förstår. Det är inte vi som ska dömas. Det är IFK Göteborg. Eller deras billeverantörer ser en sak. Skottsäkert glas. Skottsäkert glas. Det är vad jag säger. Det är det vi kan de säga. De bad om det. De kör in i Råsunda va? Så säger de kan här, vi har inte skottsäkert glas. Kasta de det är klart vi kastar sten. De kan inte komma med, när de vet att vi är gula, svarta, det är fina färger. De kommer där med sitt jävla vita och blå, kör in i såna och parkerar utanför den heligaste platsen på jorden och tror att vi inte ska kommentera eller göra någonting. Jag menar, vad är det här för fotbollsland vi lever i? Mm, jag förstår. Så vem tycker ni ska få domen? Ni eller AIK? Ja, men det är väl ett självklart svar. Vadå vi eller AIK? Varför? Vi har inte gjort något fel. Vi har inte gjort något fel. Vi har läft ut våra känslor. Det här är någonting de ska anta. De kan inte räkna med att vi inte ska bete oss som människor. Jag är faktiskt skitarg. Därför det är vi eller AIK. Vi är AIK. Det är det man inte förstår. Det är vi som är. Vi är AIK. Det här är lagandan. Vi är AIK för fan. Och det är IFK Göteborg. De kommer in där de lockar. Vi kommer här med våra färger på blommor. Så ni tycker IFK Göteborg ska straffas för det ni gjorde? Ja, självklart. Absolut. De kan inte. Absolut, självklart. Lika sant som det här djurets militärfissa finns där. Ska de straffas. Okej, men vad bra. Du, Gnagis är ingen leksak. Han är en medlem. Han är en gänget. Okej, bra. Han är ja, en gänget. Nu har vi fått reda på vad de tycker om det här. Tillbaks till studion. Vidare till utrikes. Nu har Barack Obama, USA:s president,
beslutat att måla om det vita huset till en svagt beige ton. Han anser att den beige färgen kommer att ge huset en varmare och vänligare prägel. Renoveringen beräknas vara klar om cirka 2 månader och hela 50 personer kommer måla på huset samtidigt. Nu till sporten med Boris. Tack. Merlin Slayard, svårt skadad när hon ramlade av topphästen. Ja, var alltså i tisdags kväll som proffsryttarinnan Merlin Slayard ramlade av hästen Cicero 2. Ryttarinnan skulle hoppa en kavalett innan hästen plötsligt slängde sig snabbt åt sidan och flydde. Hammarby AIK 4-0, finalen ikväll. Kalmars ungdoms-IF, bästa spelare, svårt sjuk. Det var allt från sporten idag. Tack. Över till dig, Kirsti. Oj då, Albin. Tack så mycket. Hej och välkomna till Ekonominyheterna. Anställda på Sony Ericsson är mycket upprörda efter lönesänkningar. Lönesänkningarna kan tros bero på Sony Ericssons sänkta aktie som har gått ner med hela 5% den senaste månaden. Vi har försökt få tag på deras vd Lars Johansson för en intervju men har inte lyckats få tag på honom. Nu utrikes. Japans valuta yen har slagit nytt rekord och ökat med hela 150% det senaste året. Analytiker är faktiskt helt förvirrade och har absolut ingen aning om varför detta har skett. Men en av anledningarna kan vara Japans nya tekniker och olika teknologier. Nasdaq-katastrofen. Nasdaq-valutan har gått ner med hela 49% de senaste 2 månaderna och analytiker säger att det är det värsta på länge. Fortsätter detta så kommer man få den värsta finanskrisen i hela historien. Den moderna tiden, det vill säga. Och så tillbaka inrikes och till den svenska valutan. Sverige är verkligen det lilla landet lagom och ligger just nu plus minus noll jämfört med igår. Tack så mycket. Nu över till vädret med Margareta. Tack, Anna. Ja, vi kommer få en hel del regn här i helgen. I Stockholm kommer det bli mycket snöblandat regn och upp neråt 0 grader. Regnmålen kommer också röra sig åt norrut där det också kan bli uppåt 5 centimeter snö. Under lördagskvällen kommer det bli en hel del sol nere i Götaland, men vi kommer också få se en hel del moln här. Nere i Götaland kan det förekomma en hel del blåst under lördagskvällen, men under söndagen spricker det upp och det blir inte så mycket moln. Det blir mestadels soligt uppåt Norrland. Och med det önskar jag en fortsatt trevlig kväll. Tack. Vi vill... Har de oknäppta? Det har alla män. Alla män har ju oknäppta byxor. Ding, ding, ding. Tack. God kväll. God kväll. God kväll. Göran Hägglund. I wanna lick you, Lars Johansson. Alltså med lillfitta. Jag är välkommen! Jens. Hälsrika. Anställ hos Sonny E. Men jag... Lite aromax kanske. Och med det jag önskar jag er en fortsatt... Men I am whatever. Yes. Eftermiddag tas beslutet. Okej. Eftermiddag tas. Alltså. Som kastade sten på IR på Göteborgs. I eftermiddag. Alltså.
Det är det enda jag kan säga. Förlåt! Fan! Okay. Aldrig när jag... Hallå? Hallå? Hej! Hejar ni på AIK? Hejar ni på... Hejar ni på AIK? I don't understand! Kör! Kör! Du skulle aldrig ta kött! Kastade sten! Vad tycker du? Jag tycker det är skit! Jag kan inte! Nej! Jag skulle inte ta den! Mot IFK Göteborgs turnébuss. Vad fan! Vad är det? Jag kan inte ta den gärna från. IFK Göteborgs turnébuss. Förlåt! Genom det, annars är vi inte nöjda. Mm. Men jag ändå inte hinna det, tror jag. Men jag stängde in, jag pratade i telefon för fysiken. Ja. Paus. Jag ska inte ta mig naken. Du måste bara fylla med min hals. Ser du? Ser en konstig ut? Ja. Okay. Det är jättebra. Du, kör en gång när det är helt allvarligt. Kan man stå så här? You wanna be on top? Don't mess with us. You're still in the running towards becoming Arcos next top player. Nej, båda killar är inte det. Two great players stay before me. I only have two balls in my hands. Oj.